Luleå Baskets damer har tagit sig final genom att besegra Tälje med 3-0 i matcher. Senast så blev det 78-59. 08 Stockholm har också tagit sig till final genom att besegra Solna med 3-0 i matcher. 74-54 blev det där. Maria Näström i Luleå Basket. 3-0 låter som en enkel resa. Var det det? Nej, det var det verkligen inte. Vi fick jobba stenhårt i alla matcher. Sen hemmamatcherna gick väl lite lättare än bortamatchen, men man kan ändå aldrig slappna av i en semifinalserie. Vad känner du för att möta 08 i finalen? Jag tycker det ska bli jätteroligt. Vi är två lag som spelar väldigt aggressivt båda två, så jag tror det kommer bli väldigt sevärda matcher också. Du sa aggressivt. Hur skulle du mer vilja beskriva ert lag och spel? Ja, vi bygger ju från försvarsspelet och det är ju där aggressiviteten kommer. Sen vårt anfallsspel är ganska fritt. Vi har många spelare som kan göra poäng. Vi försöker dra upp tempot ganska mycket om det går. Om du ser att 08 också spelar aggressivt, vad är svårast med att möta dem då? Ja, det svåra är väl att försöka kontrollera tempot då och inte falla in i om de spelar allt för fort, utan vi vill väl dra ner tempot lite grann då. Vi måste kontrollera deras väldigt kvicka guards och sen samtidigt returtagningen, för de har agga under korgen som är väldigt tuff. Vad kommer du avgöra till er fördel i finalen då? Ja, hemmaplansfördel vill jag väl säga till att börja med. Sen gäller det att klara av det här, att balansera aggressiviteten med att samtidigt vara kall i vissa lägen och ta de rätta avsluten. Är hemmaplanen verkligen så otroligt viktig för er? Ja, för oss är det verkligen det. Vi har spelat riktigt bra hemma och ni har ju sett publiken här idag. Vi hoppas på samma stöd i våra matcher. Samtidigt som frysen är väl en av våra värsta bortaplaner. Så... Varför då? Nej, det bara är så. Det kan jag inte svara på. Att de inte är ett bättre lag på hemmaplan helt enkelt. Vad måste ni se upp mer med 08? Agga nämnde du tidigare. Ja, och sen som jag nämnde också deras guards väldigt kvicka. Erin Grant, Malin Gernandt har dragit tungt lass. Vi har haft svårt med dem tidigare under säsongen. Nu har vi fått träna lite försvar mot Tälje, så det börjar se bättre ut. Det känns bra i alla fall. Ja, det känns bra. Lycka till. Tack så mycket för att du kom hit till oss.